Face Mask Spirulina är en lermask från Maria Åkerberg som innehåller just alger och spirulina, vilket gör att huden syresätter sig väldigt fint. I den här masken så får du ner ansiktsmasken i huden så den jobbar med att minska på porstorleken och så. Den här är egentligen framtagen för en mogen hud. Ganska snarlik Face Mask Gentle, men den här innehåller då som sagt alger också. Och inte bara lera, utan den här jobbar verkligen med att göra huden riktigt, riktigt fin och få en fin textur på huden. Och under den här skulle jag rekommendera att använda AHA och Jojoba Peeling. Som är en bra peeling som du kan använda under den här.